Vi har klart för start, det är lopp 9 nu, V86 7, dagens dubbel 1, V4 3, V3 3. Hästen är efter startbilen struken nummer 7. Klart för start. Och de har 100 meter kvar till start. De är iväg invändigt, snabbast ett Gasolin Meras. De provar utifrån Balotelli Crown nummer 5. Vi har också 8 Major Vici. Gasolin Meras främst upp på utsidan, Balotelli Crown. Galopp för varje till show där mellan hästar. Vi har Messian Plage, vi har nummer 2 Iller Toma där som tredje. Längre ner nummer 9 Lamino. Där det tredje paret utvändigt sitter nummer 10 Nyhet. Vi har Classics Never Die. Där finns också 12 MCC Orlando. Avslutar det gör Global USA samtidigt som vi kommer upp till 500 meter på en 11,7. Avslutar det gjorde nummer 6 Global USA invändigt om den 4 Variety Show. Då har vi fått en ny häst utvändigt, ledaren 10 Nyhet, när vi nu har dem med 1350 till mål med ett Gasolin Meras 5 Balotelli Crown i rygg. På utsidan 10 Nyhet, där bakom den finns 8 Major Vici. Invändigt ser vi nummer 2 Iller Toma. När vi nu har avverkat 1000 meter då stannar klockan på 14,7. I det tredje paret utvändigt, 3 Mason Plage har invändigt om sig, 9 Lamino. Där har vi också 4 Variety Show, Classics Never Die, MCC Orlando, Global USA som nu tar sats i tredje spår. När vi nu strax har de med 800 meter kvar ut för angrepp också, Classics Never Die. När vi nu har de med 800 meter, vi går ut på den sista bort till långsidan. Gasolin Meras Nyhet på utsidan. Där vi tredje drar Classics Never Die-tåget. Vi har där bakom Global USA i rygg på ledaren Balotelli Crown. Vi har emellan hästar Major Vici 1500 meter 14,9. Tredje paret invändigt Iller Toma fast med gott om krafter kvar när vi nu går in i slutsvängen. Gasolin Meras Nyhet. Classics Never Die drar tåget i tredje Global USA. Vi har där bakom också MCC Orlando. När vi nu är i mitten av slutsvängen. En längd till godo har nummer ett Gasolin Meras. Där bakom letar Balotelli Crown efter lucka. Vi har i spåren Classics Never Die Global USA. In mot upploppet och provar Olsson att rycka. Öppnar upp en lucka till Balotelli Crown. Gasolin Meras. Här kommer Balotelli Balotelli Crown med snabba kliv. Gasolin Meras, vi har mitt i banan en säker längd till godo. För nummer 5, Balotelli Crown avslutar.